Din man är ju gift med en kvinna som är både kändare och rikare än vad han är. Är det, hur tar han det? Ja, det tar han fantastiskt bra. Micke är enormt. För sånt är jobbigt för killar då? Ofta. Ja, men han hade liksom sin grej. Han är bara, liksom, han är musiker, han är låtskrivare, han är liksom trygg i sig själv och är en enorm människa. Så att det, som nu till exempel, vi ska ut med Roxette. Det är enormt skönt att ha det stödet i ryggen med barnen och som är små. Jag är orolig för turnéer och sådär och får det funka. Det är jätteviktigt att ha en man som säger, kom igen, det där kommer gå bra. Det, nu ska vi fixa det här. Det är jätteviktigt. Ja, det är jätteviktigt. Ja. Hur länge har ni varit gifta? Vi har varit tillsammans i 7 år. Gift oss 94. För där blir jag lite avundsjuk på dig. För jag läste då innan den plattan Den ständiga resan. Så var det att du var rätt olycklig. Oh, och du var liksom krisa Marie. Och du var olycklig och ensam. Och så här. Och sen kommer det en man. Och så gifte ni er och får 2 barn. Vad hände? Vad gjorde du? Ge mig ett råd. Det, jag vet inte. Det bara blev. Det var ju lack. Och så verkar ni så här äckligt kära i varandra när man ser på bilder och så. Det är vi också. Men hur äckligt. Håller ni kärleken vid liv? Ska ni inte bli så här småbarnsföräldrar? Ska inte vara det? Ni ska ha det tråkigt. Småbarnsföräldrar ska ha tråkigt. Ja, vi är trötta som alla andra småbarnsföräldrar. Och det är klart att vi... Men det är ju liksom... Men var det så att det var ju månaden då du skaffade barn? Alltså när du träffade hans, riste du till äggstockarna och bara nu här är han. Ja, det kan man säga. Riste du till äggstockarna? Hur känns det? Nej, men eller jag vet inte, jag har inte, tyvärr inte drabbat mig än. Men alltså kände du bara så att här ska det bli göras direkt, barn? Direkt. Det var... Och så fick, har ni 2 barn. Hur förändrade de ditt liv? Ja, totalt. Det är ju helt enormt att få barn. Alltså man tror ju innan man har en bild av det. Liksom hur gammal var för du? Jag var 35. Åh, vad skönt att höra. Så då, ja, det är lugnt. Det är lugnt. Det är klart att man fick en helt annan... Alltså den bilden man hade, den raserades ju totalt. Det var ju inte alls så som man trodde. Vad var skillnaden? Mycket bättre och jobbigare. Jag var 38 när Gabriel föddes. Kom en ganska bra tid för mig på något sätt. Det var en tid när Roxette låg nere lite och det var läge för någonting annat i livet helt enkelt. Så jag välkomnade det verkligen. Det har blivit en annan kvalitet på livet på något sätt. Har du bytt någon blöja? Jag är duktig på blöjor nu för tiden. Du får byta då? Skäms du lite efterhand att du sa så mycket dumma saker om det här? Att min son aldrig skulle byta blöja och så? Det har jag aldrig sagt. Ja, du visste det sagt. Det var för lite över tidningen så trodde jag att det var så. Nej. Nej, men hade du inte lite kaxig inställning? Nej. Nej, men jag är... Nej, men jag är dålig på att byta blöja. Jag är ju det. Är du det? Men jag, det är ju inget krångligt med det. Du gör det? Ja, det händer ju. Alltså inte ofta, inte varje dag. Hur många blöjor har du bytt på här? Jag vet inte. Kan du räkna dem på bägge händerna? Nej, det tror jag inte. Kan du räkna på ena handen? Ja, det kan jag. Det räcker väl, va? Har du bytt 5 blöjor? Nej, jag tror inte så många tror jag faktiskt. Men vad är det? Är inte det en gammal manskelsfason att inte byta blöjor? Jo, men vad är det speciellt med det liksom? Ja, men att det ingår ju att ha ett barn och att man delar på det här som är lite äckligt med att byta blöjor så får man ta sin del av bajset. Det är ju din pojks bajs, Per. Jag tycker inte det är speciellt äckligt för det första, men det är liksom... Det har inte blivit av liksom. Nu måste jag... Alltså jag har en liten misstag. Är du lite bortskämd? Nej, det är inte. Jag är nog mycket bortskämd, tror jag. Ja, du är det, va? Har du bott själv och sådär innan? Jag tänker innan du flyttade ihop med Åsa, har du skött dig själv? Ja, självklart. Jag bodde själv i flera veckor. Nej, jag bodde faktiskt själv i flera år innan Åsas tid. För du bodde hemma länge? Jag är duktig på att stryka, ska jag säga. Kan du det? Kan du det? Men gör du något hushållsarbete nu? Nej, inte mycket. Säg något så ska jag svara med det. Ja, men skjortan, hur ren och struken, hur går det till? Lämnar du in alla dina kläder på kemtvätt? Nej, bara det som krävs. Det här är en typ av kemtvättskort. Det är sån här färg.
sån där färg. Man kan tvätta färgade skjortor i vanlig maskin. Ja, men det står men tvättar du? Nästan alla kläder står att det ska kemtvättas. Det står i nacken. Men nu krånglar du. Hur tvättar du? Du tvättar inte dina kläder själv? Nej, jag har aldrig tvättat. Jag har faktiskt aldrig tvättat kläder överhuvudtaget. Funderar du aldrig på hur det går till när det ligger rena kläder i din garderob? Du menar hur de kom dit eller de blev rena? Att du slänger en smutsig skjorta och sen kommer den tillbaka. Ja, men det är det som är så bra. Man slänger en smutsig skjorta och kommer in den rena i garderoben. Du har ingen misstanke om hur det kan gå till? Nej, men det blir så. Jag vet inte riktigt hur det går till. Jag har aldrig funderat på det. Men du är ju jättebra. Men då, när du bodde ensam, vad hade du så här geggigt ungkarlshem då? Så din mamma fick komma och hjälpa dig och titta om du hade något i kylen? Ja, lite så. Nej, inte geggigt. Men det var då lämnade man in det på tvätteriet. Så kom det tillbaka in i garderoben och hängde det där. Men maten, hur skötte du maten där? Jag kommer inte ihåg det så länge. Åt du ordentligt? Ja, jo ja. Nej, men jag är inte så bra på det heller faktiskt. Laga mat. Du måste prova på en räka nu. Menar du att du skulle inte klara det? Skulle du... Jo, men jag har ju ett hotell. Jo, men tänk om du nu inte hade pengarna. Ja. Det går väl bra att vara en slarvmaja och en tramsbyxa när man är rik. Men om du nu hade varit en vanlig fattig... Mm. Eller inte ens fattig, en vanlig människa, då måste man ju klara sig. Hur hade det gått? Men jag har goda vänner. Jag klarar mig alltid. När känner du så här, nu kommer jag snart att döda Per Gessle? Nej, det har jag aldrig känt. Ja, men lite. Jag kommer vilja nypa honom. Du har arbetat i det. Nej, men det skulle väl vara med det här evinnerliga att aldrig komma i tid. Det var faktiskt tid häromdagen. Det är så sällan så jag kommer ihåg det. Du vet väl att Greenwich Mean Time betyder egentligen Gessle Mean Time. Det är alltid lite så. Men Per Håkan Gessle, varför kan du inte komma i tid? Det är därför att jag har fel på mina klockor. Kunde inte han bli trött på när det var så här, åh, nu ska hon sitta och spela ballader och vara ledsen på hotellrummet? Nej. Hon är inte speciellt krisig så. Hon är ju tjej liksom. Hon är annorlunda. På vilket sätt tycker du tjej? Ja, hon är mycket mer tjej än vad jag är. Det var skönt. Men jag tänker lite att ni blir behandlade olika, för att Marie tycker jag ibland betraktas som den lite fina som lurades in i Roxette. Du var liksom pop här och hon var den seriösa. Mm. Kan du känna att ni behandlas olika på det sättet? Nej, inte nu längre. I början så var det lite så, tror jag, i media att det var liksom, och även på riktigt kanske var det väl så. Marie hade sin solokarriär som började hända när Roxette bildades, medan jag var då en föredetting från Gyllene, liksom gammal gubbe vid 26, 25 års ålder. Det ligger lite sanning i det där. Ja. Jag har väl själv fattat det beslutet att gå ihop med Per och bilda Roxette. Det var ju något som vi bestämde en gång i tiden. Men var det inte många som tyckte då att det är sant. Så många blir ju rädda där, att nu kommer du sluta med din solokarriär och så. Sluta att sjunga på svenska, men det har jag ju inte gjort. Det bästa tror jag att hon för in en den här kvinnligheten i bandet. Alltså det är väldigt lätt när man jobbar i vår bransch att det blir väldigt grabbigt och det blir väldigt så här, ganska tufft. Så här. Marie tar ju in det på ett annat spår, tycker jag, när man jobbar. Det är dags för dig nu. Okej, men alltså jag kan gärna följa med in på gå. Vilket jag kan följa med in på. Men det får vara nog. Det är så. Ja. En annan gång. Okej, inte en kopp kaffe eller? Nej, tack. Jag har redan druckit. Jag kan ju följa med in om du vill i garaget och nu vill titta. Nej, en annan gång. Nej. Vi hörs. Ja, det gör vi. Okej. Okay. Nu är de flickorna på TV2 här. Tänk att få sätta på TV2. Tänk att få sätta på